caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing? So if an old friend I know drops by to say hello, would I still see suspicion in your eyes? Here we go again, asking where I've been. You can see these tears are real, I'm crying. Skönt att se, men vet du vad som var riktig stjärtrysare, vad du vill säga? Ja, eller rumpa, ja. Ja, nej men det, ursäkta, förlåt, det blev helt fel. Jag tar tillbaka det. Vad var det som hände där? Nej, det var fel. Oh, förlåt, missförstånd. När du gick och satte dig där och blev så där nära, intim och sårbar. Alltså det var så bra sjunget. Det var ett riktigt halleluja moment där. Mm, tack. Ja, vet du vad, jag har varit lite orolig, William Segerdahl, därför att din utvecklingskurva var ju på väg åt något helt fel håll ett tag. Och det lite mystiska det som man pratar om, att någon har det, det är svårt att förklara när det kommer och går. Nu är du tillbaks, det kanske du behövde lite motgång där, jag vet inte fan vad som hände. Nu är du tillbaks, du sjunger fint igen och vi behöver en sån här Elvis DiCaprio-figur i Sverige. Jag har saknat dig som du är ikväll och jag är glad. Fortsätt på det här nu. Bygg vidare. Jag kommer ta vidare ännu längre här. I och med att Michael Bublé har slutat nu så finns det en open slot. Och jag måste förklara en grej som du gör som är så otroligt bra. Det är din dynamik att du går ner, sjunger svagt och sen plötsligt exploderar du tillsammans med bandet. För det är precis det man gör. Det är du som leder, de följer dig. Har du energi så spelar bandet likadant. Och du gjorde det här faktiskt så jäkla bra. Så nu uppmanar jag till Sverige att rösta på min lilla Hubba Bubba. Jag som är Hubba Bubba, du är lilla Hubba Bubba. Okay? Amen! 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 Amen!